går ner här. Ska vi gå ner? Ja, det gör vi. Vi går ner här. Får du följa med Sara? Vi går på bron. Ja. Det är lite läbbigt här. Ja, är det lite läbbigt? Ja. Nu går vi. Ja, kom. Så, duktiga ni. Ja, ni är så duktiga så. This way. Or that way.